Vi är så redo man kan vara. Det känns som de spelare som inte har varit på landslagssamling och tränat på bra och förberett sig och en jättefin match mot Halmstad senast. Och de som har varit iväg har också gått bra för oss. Så det känns som alla är i bra form fysiskt och även mentalt. Att kuppen är överspelad just nu och nu är det full fokus mot Mjällby-matchen. Och det är också premiär hemma framförallt inför den här läktaren. Och det känns väldigt taggat och väldigt roligt. Det ska bli roligt. Uppladdningen är ju igång såklart, både bland fansen och laget där någonstans. Men du nämnde landslagsspelare, en hel del landslagsspelare, Gudjonsson, Väsenen, Ondrejka bland annat. Stör det lite i er uppladdning? Jag tycker det är positivt för spelarna att de kommer iväg. För att viss påverkan har det väl alltid, men ändå inte tycker vi är så trygga i det vi ska göra. Så att, och vi har också en bra konkurrens i truppen, så att träningen flyter på bra. De som är iväg vet vad vi vill och man har inte glömt det på en vecka. Och, så egentligen så stör det inte speciellt mycket, utan de är med nu i helgen och sen är det match på måndag. Så att, än så länge inga skador och liknande heller, så att det känns jättebra. På tal om skador, många tillbaka, prata Maudo, Strand och så vidare. Vad känner du? En hel trupp här, va? Ja, men det är... En säsong är lång, men också, man vet aldrig vad som händer under en vecka. Jag tycker alltid det är bra att ha alla tillgängliga. Någon kan bli sjuk, någon kan bli avstängd eller liknande. Så att, men förvaltning träningsmiljön också, att konkurrensen är, träningen blir bättre. Det är fler spelare som är långt fram i sin utveckling med på samma träning. Vilket påverkar intensiteten och kvaliteten i träningen också. Så att det är riktigt alla är på plats och igång, så att det känns jättebra. Det har också varit en period, en lång försäsong där det är möjligt att utveckla saker som kanske var mindre bra förra året. Finns det något att peka på där som man har utvecklat? Varje år så är det en sätt att visa en ny trupp. Kommer in nya spelare, några lämnar. Men någonstans så har vi ändå en grund i det hur vi spelar under lång tid. Och behålla det direkta spelet och attackera bak så mycket som vi gör. Men också att kunna hantera mot olika motstånd. Jag tycker vi har skapat en hel del chans även nu under försången mot lag står lite lägre. Vår speluppbyggnad har blivit ännu bättre att hitta den fria spelare som kan attackera ifrån. Så att någonstans tycker jag vi tar kliv hela tiden som grupp och som lag. Även om ganska mycket rotation på spelare så finns det ändå en grundstabilitet som vi lutas mot. Och där är så att vi alltid blir klart att det bibehålla men också förbättra givetvis. Mm. Truppen, det är positiv miljö, det har gått bra fyra förra året och även bra resultat här nu inledningsvis då av försäsongen. Men förväntningarna har ju satt sig därefter då givetvis. Hur upplever truppen det? Nej, men jag tror alla människor upplever att det är roligt att folk tror på en, inte tror på en. Sen vet vi ju alltid att det är en jämn serie, det är många lag som är duktiga och det gäller att vara bra över tid och vara med och utmana varje år, och när allting faller på plats så kan vi gå hela vägen. Så att det där försöker vi vara som förening, att vi alltid kan vara med, och det är det viktigaste. Och sen om allting faller rätt så är man med hela vägen ända fram. Så att vi är trygga med att folk har förväntningar. Jag tycker det är positivt. Och sen tror jag också som förening att man alltid vet mycket vad är vi någonstans, vilken förening är vi i. Det är då man kan göra bra resultat. Men tror man att man är någonting man inte är, då oftast står det inte går bra. Så att vi är väldigt ödmjuka, att vi måste ha hårt jobb, vi måste vara ett kollektiv, vi måste dra alla åt samma håll för att kunna vara med och utmana i toppen, och det är där vi håller oss. Något vi kommer använda och behöva det här kollektivet nu på måndag. Hur ser resten av veckan ut här träningsmässigt? Träning imorgon, sen är vi lediga fredag, sen tränar vi lördag söndag, sen åker vi. Ja, åker vi. Så det är spännande. Vad ser du framför dig på måndag? Mjällby hemmaplan, det är tufft motstånd direkt givetvis. Ja, men Mjällby har gjort det väldigt bra under flera år nu. De har alltid bra forwards, ett stabilt försvarsspel. Så att det är alltid en svår motståndare att möta. Och även där, även om varje säsong är ny, så är Mjällby väldigt tydlig i sin identitet. Och jag tror också deras framgångsrecept, att om man känner igen Mjällby och vet vad de ska göra, men de gör det väldigt, väldigt bra. Så att det är som vi, så det blir en utmaning i sig, men det är hemmaplan och vi har absolut ambition att vinna matchen och kommer göra en bra match. Förhoppningsvis räcker det hela vägen. Stort tack. Tackar.